ett läge. Vad vackert spelat och Brynäs tar ledningen 2-1. Lara Stadler. Och Brynäs vänder på det här snabbt. Och nu kommer Lara Stadler för ännu ett mål. Och det gör hon! Stadler, 2-1. Möjlighet igen. Och Stadler i mål! Kan det vara friläge? Kan det vara ett nytt boxplaymål på gång för Brynäs? Stadler! Jajamensan, här är det Stalder som gör mål! Stalder! Här kommer ju Stalder och där sitter 0-1. I slut så kommer målet. I den här matchen är det inte ligans poängdrottning. Man då Stalder på läget, spelar och då sitter den! Lara Stalder gör sitt tredje mål i matchen, hattrick, ja, sitt 41:a mål.